parkourtrick på en gräsmatta. Får filma på gräsmattan då. Så, nu börjar jag med en enkel handvolt. Eller jag kör en hjulning. Och sen gör jag en rondot. Jag failar faktiskt. Nej, jag glömmer hur det är till fötterna. Så, och jag är lite mer om händerna. Nu ska jag göra en handvolt, tror jag faktiskt. Eller jag börjar med stå med händer faktiskt. Det är fan ledigt överallt. Här. Så, jag kan stå längre men jag orkar inte just nu. Kör en enkel handboll. Woho! Jabba, jabba, jabba. Hej då!